Wide awake, all the memories are on replay. Alltså va? Kolla! Det är ju fan snö alltså. Nu är det officiellt vinter och ja, så bra väder idag. Jag känner inte igen mitt Sverige. Jag vet inte vem som har gjort silvertejp, men ni är fan bäst alltså. Ni borde sponsra oss alltså. Vi hade lite problem med värmen här inne för fokusrummet expanderar inte när det är för kallt. Men nu har vi satt på en värme här inne. Så bra med fogskummen för att det är så kallt här inne att den liksom expanderar inte. Nej. Och jag vet inte riktigt hur vi ska lösa det för vi behöver ju fogskumma våra väggar. Ja, det är ett problem. Men vi har liksom kört med värmare här hela dagen och det blir liksom inte bra. Nej. Jag vet inte hur vi ska göra. Det man kanske får göra är att plocka in fogskummet inne så att det inte står liksom ute i Det är sant. Så att det är varmt när man börjar med det och sen så har man varmare än att du måste värma upp det typ. Exakt. Så vi lägger in den över natten i alla fall. Till imorgon. Så kanske det funkar. Hur känns det att julhusen är färdiga? Alltså det känns sjukt bra. Det har vi väntat på i 1,5 år. Alltså så skönt. Nu kan vi äntligen göra det roliga, typ bygga. Vad ser du mest fram emot med Buzz-Life sen? Jag ser mest fram emot att åka till varma ställen. Alltså riktigt passande nu när det har precis snöat. Exakt. Alltså det är kallt. Även om man är här inne så är det kallt att jobba med bussen. Jag tror också det kan bli en utmaning när jag menar det ska bli -8 grader på fredag. Och jag tycker redan det är skitkallt. Du då? Ja men 100% värme. Alltså det är ju typ därför vi gör det.
jag tycker inte att vi är jävligt duktiga som valde att jobba under vintern. Har sett faktiskt många som hade ställt in sina bussar och liksom har tagit paus. Det vill vi ju inte. Nej, alltså vi vill ju bli färdiga och jag tror faktiskt att alltså, vi ligger ju ganska långt tillbaka i tidsplanen. Jag trodde liksom... Tror du? Alltså ja, jag trodde inte att det skulle ta ett halvår att göra jul liksom. Ja, men alltså vi har ett halvt år. Vi kommer bli klara. Vi har ju egentligen mer än... Det är ändå... Ja, så vi har inte jättemycket kvar. Nej. Trodde du det skulle bli så här? Alltså, att det skulle vara på det sättet att bygga en buss? Tänkte du att det skulle bli enklare eller är det svårare? Alltså vad hade du för bild innan vi började bygga? Tänkte du att det här kommer ju... Jag tänkte att det skulle vara skitkul och att man skulle vara så hela tiden och att så här, allting skulle bara alltså gå så snabbt och man skulle men det är väl den bilden folk visar upp på typ sociala medier. Jag tror... Alltså, så här, man ser ju inte vilket slit det faktiskt är bakom kameran. Ja, det är faktiskt någonting som alltså folk som tittar kanske inte har en aning om, att hur alla videorna ute är typ hur man klipper så att man får allting se så bra ut typ. Att det ska gå, att det går snabbt och smidigt och så. Men det gör ju inte det i verkligheten typ. Men jag tror också så här, många typ som kanske bygger sånt här har väl liksom inte ett heltidsjobb vid sidan av. Ja. Och vi har ju så fruktansvärt mycket andra saker vi gör. Ja. Alltså vi är ju i bussen typ varje dag. Ja. Jag är i alla fall i bussen varje dag. Du jobbar ju mer än vad jag gör. Och sen så liksom har man ett heltidsjobb vid sidan av. Och sen så filmar man allting. Och så ska man klippa allting. Alltså vi har ju inget typ liv. På det här. Och jag tror att så här, Det är vårt liv. Ni är vårt liv. exakt. Nej men jag tror liksom att man inte inser hur faktiskt mycket tid man lägger ner på allt. Och hur lite tid man faktiskt har. Det var som när du la dig i soffan häromdagen. Du bara, oj jag har inte legat i soffan på flera månader. För att man gör ju inte det. Alltså vi har inte tid att typ chilla eller att så här, träffa vänner eller liksom väldigt lite tid. Detta är allt, det är det enda vi gör just nu. Det är bygga buss, jobba och filma. Bygga buss, jobba, filma. Det är liksom, vi hinner typ knappt träna. Ibland. Ja, alltså det tar mycket tid och energi. Men det kommer vara värt sen när det är färdigt. Ja, jag skulle inte vilja ha det på ett annat sätt för att så här, jag tycker att det är roligt även om det såklart ibland är jobbigt. Och ibland har man bra dagar och ibland har man dåliga dagar. Men, eller så att man är lite trött och man kanske behöver en paus och så. Men vi gör ju det också för att vi tycker att det är kul. Jag tycker det är skitroligt att filma och det är jättekul att klippa och jag älskar att prata med er och sådär. Ja, men jag tycker också det är kul när man har lärt sig nya saker och när saker går bra. Då är det roligt. Jo men det är ju det när man tittar tillbaka. När jag tittade på gamla videos så här, vilken nybörjare man var och man kunde ingenting och typ nu står man ju med så ofantligt mycket kunskap. Alltså man har ju lärt sig så himla mycket och det är så spännande. Alltså det är ju erfarenheter för livet. Tänk i framtiden typ så här, man bygger ett hus eller något. Då kan man ju lite i alla fall. Eller om man bygger en annan bil eller om man så har man de här erfarenheterna. Jag hoppas att ni tycker som oss att det är lika roligt att följa det här. Jag längtar till inredningen. Alltså så här, när vi har satt väggar, tak och golv, då känner jag ju så här, då börjar det roliga. Alltså då när vi bygger säng och när vi får bära in vårt kök och när vi får hänga upp gardiner och måla. Alltså det är roligt också att köpa lite, handla lite så här prylar som ska vara där och här. Där, du vet, som det är kul. På tal om något helt annat, när jag stod där ute och så såg jag verkligen hur stor den bussen är. Alltså jag tror inte ni fattar hur stor den bussen är. Det är sjukt stort. Läskigt stort. Alltså vi har ju sagt det
Nu när vi har flyttat till mina föräldrar och vi bor i ett stort hus. Alltså vi bodde ju i en lägenhet på 64 kvadrat och nu bor vi i ett hus på 200 kvadratmeter. Och vi liksom bara, det är så himla mycket utrymme att så här, det känns typ jobbigt så här, för att det är så himla stort. Så jag tror typ att när vi flyttar in i bussen kommer vi bara skönt för att det är så himla litet. Jag tänkte att jag skulle putsa fönstren lite för att de är så himla smutsiga. Så lite, men ändå tappar man bort grejer hela tiden. Jag förstår typ inte hur det går till. Tips är ju att sätta folietejpen där balkarna är, för det är där vi skruvar taket sen. Då behöver man liksom inte veta kolla vad balkarna ska vara. Det är inte mycket folietejp kvar nu så jag kommer inte hinna färdigt taket. Vi behöver köpa mer folietejp och vi behöver köpa mer termofolie. Jag tror vi får göra det i veckan. Så mysigt, första snön föll innan och jag tycker det känns så mysigt. Man är ju väldigt otaggad på att jobba i bussen i vinter och jag tror att det är därför det känns som att i varje video finns ett motstånd. Och jag tror att det är för den här kylan, man drar sig lite på att göra saker. Och jag tror att det har med vintern att göra. Samtidigt vill man ju också bara komma framåt. Så att, ja. Det känns också som att i många videos så gör vi liksom inte saker färdigt. Det är lite att pilla där och lite att pilla där och lite att pilla där. Och jag gillar egentligen inte det. Samtidigt så känns det som att liksom man stöter på ett problem och så måste man lösa det. Och under tiden man löser det problemet så går man och gör någonting annat. Vilket gör att det är liksom mycket saker som är väldigt ofärdiga. Likadant så här, ibland så är jag den enda som kan jobba i bussen och ibland är Ali den enda som kan jobba i bussen. Och vissa moment vill vi göra tillsammans för att det kanske är, ja men det är delmål. Till exempel som att sätta taket kommer ju vara någonting som vi jättegärna vill göra tillsammans för att det är en så stor grej. Det hade inte heller varit roligt för Ali att kanske komma hem och så är hela taket satt och han bara okej. Så fick inte han vara med på det. Fick inte göra det. Vissa saker, det blir lite så här konstiga videos. Om ni undrar varför isolerar de inte färdigt taket? Eller varför sätter de bara halva taket med termofolie? Anledningen till att vi inte satte färdigt termofolie förra gången var ju för att vi hade lite problem med kondens på vissa ställen i bussen. Och då vill inte jag sätta termofolie förrän jag vet att det verkligen var kondens och kanske inte en läcka. Och att man ville kolla så att det liksom torkade upp. För jag menar, om det fortsätter komma vatten hela tiden, då måste man ju åtgärda det. Då kan man ju inte bara sätta tak. Så att vissa sådana grejer har varit att man behöver kolla upp saker eller man kanske glömde köpa någonting och sådär. Så att om ni undrar varför vissa videos är liksom så här, men gud, de blir ju aldrig färdiga någonstans. Utan att man är och pillar lite överallt. Men jag tror också så är det att bygga buss.
Man stöter liksom på problem och så liksom istället för att göra någonting färdigt så får man gå och göra någonting annat under tiden medan man tänker på det där problemet och marinerar det där problemet. Så att ska ni bygga buss eller van så tror jag bara det är någonting man får leva med. Jag har lite svårt för det. Det gör ju också att våra videos känns så himla, du vet, ostrukturerade. Jag tänker att jag ska mäta upp alla XPS-skivor som ska sitta på väggen. Så att jag ska förbereda för det. Jag har fått världens läskigaste munsår. Om ni undrar vad det är jag har på munnen. Kul. Min fantastiska pojkvän har köpt i termofolie och aluminiumtejp. Så att jag ska fortsätta på taket. Det sista jag gjorde igår var ju att skära upp all vår XPS som vi ska till väggarna. Jag hoppas att jag har mätt rätt. Så jag tänker, när det blivit lite varmare ute, jag tror det skulle vara runt nollan vid 12 idag. Och man har byggt upp lite värme här inne. Så ska jag försöka ge mig på att fogskumma väggarna. Inte alla då eftersom att vi har fortfarande någon bit som ska svetsas. Jag kom på en idé också, jag vet inte riktigt om den håller. Men nu har liksom fogskummet varit inne under natten. Och jag har liksom lagt så här aluminiumfolie runt. För jag tänker det håller ju värmen. Så vi får se om det lyckas, så kanske det blir lite bättre förutsättningar att fogskumma idag. Vi får väl se. Men nu är det dags för termofolie. Nu har jag gjort halva taket. Ser nästan ut som ett rymdskepp. Och ingen kondens. Det är det viktigaste. Vi vill inte ha kondens. Fy. Alltså, nu är det oundvikligt när man bor i en bil eller en buss eller van eller så. Men man vill ju liksom inte att det ska droppa. Det är det som är det viktiga. Och det gör ju att den här värmen som är här inne nu, som vi håller på att bygga upp, den kommer liksom stanna här. Om man bortser från våra fönster då. När man bygger van eller buss eller så tror jag typ att det är så himla många moment i att bygga en buss. Och det är ju väldigt mycket typ små saker. Det blir ju en väldigt lång att göra-lista. Jag kan bli väldigt överväldigad av det. Att veta att det är så himla mycket, det är så små saker som ska fixas. Att man liksom nästan blir lite så här handlingsförlamad typ. Man måste köpa en viss skruv för att liksom göra färdigt där. Och man måste typ göra... Alltså jag vet inte, det är så mycket små moment som gör att saker inte blir färdiga. Så går man igenom sin göra-lista. Jag blir väldigt överväldigad. Så man kan inte tänka på allting man ska göra. För då blir det för mycket tror jag. Utan man måste verkligen... Nu gör vi det här idag och imorgon så är det imorgon och då tänker man inte på det.
Jag har lite svårt för det, för att eller det blir också lite svårt i ett sånt här bygge, för att man måste också ligga lite i framkant. Så att då blir det lite svårt att inte tänka på det som ska göras imorgon. För du kanske behöver försöka köpa saker tills dess. Men du kanske måste kolla upp saker tills dess. Så att du måste liksom vara här och nu i detta momentet som du gör nu. Men du måste också ligga lite före. Vilket gör att så här, det blir lite mycket ibland. Och idag känner jag är en sån dag. Och ibland när det blir för mycket så kan jag bara, då försvinner typ all min energi. Ja, det är lite svårt. Men idag är verkligen en sån dag. Jag försöker vara här och nu och inte tänka för mycket framöver. Men det är inte alltid så lätt alla gånger. Alltså det har nog varit sol typ varje dag i en vecka. Och det är så här, man blir så himla glad av solen. Vi är liksom snart inne i december. Men som Alice säger, jag känner inte igen mitt Sverige. Om man tittar på det här taket så kan man nästan tro att vi vinterisolerar, men det gör vi inte. Eller, jag tror faktiskt att den här bussen skulle klara en vinterisolering om det inte vore för fönstren. Det är ju vårt största liksom problem. Fast det är ju inte ett problem. Vi älskar våra fönster, de är helt fantastiska. Jag har en kupéfläkt här inne nu, så den lilla kupéfläkten gör ju faktiskt väldigt, väldigt mycket. Nu har man ganska mycket kläder på sig, men hade man bara satt dit en bagagelucka och bakdörren och isolerat, så tror jag faktiskt att det hade funkat att bo här inne för vintern. Vi får se också hur foskummet reagerar nu när det har stått inne hela dagen. Det har varit inslaget i aluminiumfolie och vi har värmare på här nu. Så jag tänker att jag ska testa det. Nu har jag äntligen isolerat de 2 främre väggarna. Det hjälpte faktiskt att ha dem inne över natten och sen så slå in dem i aluminiumfolie. Så får man bara skaka som en galning när man ska isolera liksom. Jag ska faktiskt gå in nu. Jag tänker att jag slutar för idag. Vi ska nämligen ha pizzakväll hemma hos oss. Vi har ju en pizzaugn här inne. Så vi har eldat den hela dagen. Och Ali har gjort napolitansk pizza. Så att vi ska ha lite myskväll med min familj. Min bror kommer hit och min syster är här. Och så ska vi spela lite sällskapsspel och ha det jättemysigt. Så att jag ska gå in och joina dem nu. Love beyond all means, it breaks the chains and gives strength to the weak. When I am lost, you're there with me. Your grace alone can set me free. Abound, it knows no end. It covers me and is my defense. When I am weak, you're strong for me. Your grace alone can set me free. Your grace alone is good enough.
utredare. Ni har nu möjlighet att lösa ett av de mest gåtfulla och omtalade fallen i Sveriges historia. På Lindbacka slott, en pampig residens som varit i familjen Djurströms ägo i generationer, skedde en tragedi som skakade hela landet.